Tjo bitches och välkomna. Om två dagar kommer Jonna ha en plåtning, alltså en modellfotografering. Så jag tänkte jag förbereder det här pranket redan nu så att allt är 100% färdigt. Ni kanske minns den här bajsprayen eller rackarns folk pranken bara med ett, två sprut och så spyr folk som idioter. Och då tänkte jag, kan man göra något riktigt galet med bajsspray? Kan man experimentera med den? Ja, det kan man. Därför har jag skaffat det här vattengeväret som jag tänkte att man, ja, vad kan man göra med det? Jo, man fyller det med massor med bajsspray. Glöm inte att tumma upp det här klippet. Gör det nu för jag är bättre på pranks. Och skriv hashtag team Jockeboy. Så nu kör vi. Då ska vi alltså fylla vattengeväret med bajsspray helt enkelt. Så vi ställer den här. Tar en bajsspray. Skruvar av korken. Och häller den i den här helt enkelt. Och sen kommer vi hälla i alla de här. Fylla ut med vatten. Så att det blir lite mer att skjuta med. Och det hjälper nog inte Jonna för det luktar lika jävla illa ändå. Och sen kommer jag gömma vatten i vädret och vänta till hon har fixat sig. Ska iväg på plåtningen helt enkelt. Helt enkelt. Så ja, jag stänger av henne för jag kommer stå halvspöj annars. Så ja, vi ses när Jonna ska iväg till plåtningen. Jag går nu. Kommer. First blood. Double kill. Sluta! Triple kill. Monster kill. Headshot. Lägg av! Sluta! Dominating. Jag vet att modeller vill bli smalare, alltså, men du behöver inte stå och kräkas. Sluta! Är det för att du ska se smalare ut på bilderna? Gud vad det luktar bajs, är det du? Är det du som luktar bajs? Baby, alltså, man måste duscha innan man går på en modellplåtning. Ska du komma och lukta som du har varit i en... Fan, baby! Har du sovit en grisfarm i natt? Nej, usch alltså, så här kan du inte lukta. Vad fan ska fotografen säga när du kommer lukta bajs? Har du ingen respekt, människa? Jag har inte du den respekt. Gråter du? Vi träffar Jonna Lundell som sitter lutad över toalettstolen i sin bostad. Snälla. Kläderna och håret stinker bajs. Snälla. Det är en ung kvinna som för första gången luktat riktigt mycket bajs. Kan du sluta? Du kan ju inte gråta hela tiden. Det är en fotografering, jag kan fota dig. Jag är jättebra på att fotografera, jag har ju fan fotat hunden 1000 gånger. Snälla Jocke. Du kan få ett ben i munnen om du vill, så här är hundben. Kan du sluta? Jag vet, vi fotade med Där är du. Du ser, nyser för att du luktar så jävla illa. Men snälla, kan det gå då? Uff. Kan vi inte göra en bajsplåtning då? Att du inte kletar in dig i gödsel och sen kan du stå med grisar och posera? Bara det går. Va? Bara det går. Du får ringa fotografen, tjej. Tjenare Jonna. Tyvärr så luktar jag så jävla mycket bajs så jag kan inte komma idag. Då är i alla fall en bra ursäkt. Om man ser videoklippet sen så vet han ju vad som händer liksom. Eller hur? Visar du siffran 1? Vad duktig du är, kan du 2 också? Och se, kan du 2? Vad duktig du är, kan du 3? Kan du 3? Nej. Du kan i alla fall räkna till 2, det är ju jättebra. Vi är framsteg. Förra veckan kunde du inte räkna alls. Sluta! Vinkar du hejdå då?